Ja, velkommen i Kongshøll, alt sommer. Og velkommen alle de som følger vi omvis internettet rundt om i Førjøen, og kanskje er sen i Eisne. Dette et tiltak som Fråskapartiet Førja stender fyrre. Og Arne og Birja så skal jeg vekna Fråskapartiet takka Tåke Karlsen, som har tidlig initiativet til at samskipende etter tiltak. Og hetta kommer av fyrganga at han hatt at åker færre at servera 6 forretter og så en høvesratt som kommer av bestanda av en tjatje her i middelen til 6 fyrelesra halvdarner. Og så fer jeg så at letja lysninger ut her vi en lysning brettbida og det ikke så langt siden så igjen at åker så lastbilar køyra lyk ut ur Milano og dette skapte ganske en særlig situasjon for jøgen ødel. En kreppe som og nok omgang du har opplevd før, så en annan vel bardia. Og folk har reageret øyelig imest i disse prosessene, velskyldet. Og fætlig stor avtøk og tiltøk har vi sett rundt sett i versk rundt Adlan Heimon. Og det var se tilstander som folk har forstidlet seg om apolytiske støver som minner om Inferno til Dante og det var eisen se og egne borgere oppfører seg av øyelige imiske mater i disse støvene. Så det har vært en underlig situasjon som nok kommer å se så vi tvinger mest av hvordan åker för att hantera såna undertagsstøver i framtiden. Men det er kanskje eisende være en nødt renessansa til vysindene. Ongat det før kanskje hever vysinden steg så størst som hun gjør det. Og vanande heva samfunnet, myndelager, stånar og borgare eisende finnes egen i oppfyrre at vysindafolk kunne bidra av øren fronten enn ut i laboratorien eller hver det arbeider. Ja, jeg har så sjølver hei da COVID-19 ble stående kom. Det hei med annet en stor studie kørende, altså en multicenter-studie som kørte rundt i 6 imiske og europeiske byen. Det måtte jo lukka nye. Det var øyla spett, et stort prosjekt. Men hesa tøyna har vi så sjálvur rønt at bidra som friast og fekk så en grein ut her øyla kjøtt og i et engstøyarit. Greinen var sendt inn som du sutja her den 1. april og akseptera den 15. april som sånn normalt. Så i hese støvn har jeg kanskje eisne finnes nægre mølegar at få av vysendalig informasjoner ut øyla kjøtt og kanskje hetta næga som kommer standa etter seitene at ta i sånne støver koma ved det områdende tja vysendafolk at bidra vi nødkjær vitan så at her avgjøres vi tiknar av vysendalig grunnvødlig. Så har vi skrivet omkring greiner og fikk enda ene ut i morgen som ikke var så gale og i et engstøyarit. Så det er man kunne være produktiv allikevel i disse periodene. Men kanskje et av de tingene som man eisen ser her og i støvene, det hva det som den vysentum kan, og hva måneden av vysendaligere metode, og så meningen og holdningen, og komme ikke så øyelig langt, og COVID-19, da var det store høvesutskriften i alle verden fake news, og her har vi de politiske metodene, her må vi se at her konklusjonen, hva for fakta kunne du finna som kan som stod under konklusjonerna som determinera eller bestemma aron. Men vysinden oheft og åpen, og konklusjonen ikke funnet aron, men hun baseret på fakta. Et døme om et prosjekt som jeg selv i gang til nå, som vi har skrivet ut nå, det er til at man lukka i utrådene nye, og det jo kan jeg si, mot granskningardomene. Og et av de ting som også stand og arbeider vi nå sier, hvordan vandrer vi ikke det egentlig å spille bolt? Det at ødeløse bøttene som ikke slipper skola,
Covid-19 är en pandemi, men det är också årsöjan att hälsoståndaren lyste fysisk inaktivitet som en pandemi. Det som också gör här är att du räknar exposure time, eller hur stora lunch är man i infektionsrisiko när man spelar i slö av bolte, efter så böten och helt upp till vuxen. För jag kommer vi någon tillmälen hur kan man kanske organisera spel och eventuellt undervisning ut i skolan och uträttafällen så att det kan främjas av tryggan hårt. Och faktiskt ser det ut som att hvis man gör det rätt så är exponeringstiden eller den perioden där man är i en smittevanta lutfastliga lut där man spelar speciellt slå och bollspel. Men det här är några realementer och några av de stora trubbelikenom som alla heimeren hever. Och då kunde jag så ett inledande spårningar från er till tjatja att han har varit kvart tar 6 fyrläsare halta om att man i covid-19 stövande klarar att få alla heimen att stå upp. Det är så något av de problemen som vi har i alla världen som tidsast och görliga lösa. Så har covid-19 ståan, eller vad du kan kalla det, last och att det ber till att bröda världen. Man ska inte ge upp här. Det ber till att bröda ting i heimen. Det ber till att få alla världen att stå upp, som vi är som före. Ja, men kvar så vi tar med stora problem. Kvar vi global warming, kvar vi hungerstövn i heimen, kvar vi till manglande tålsämnen eller polariseringen som vi har i världen i det. Och kvärt vi att ganska bitcha av det hemsmålen tja SD kunde du lära några från hese stövande om att du kunna eisne tryck för kurfall på att du kunna lösa där stora trubbelagarna i världen. Så kanske är det inte autoi att tar man här så ser man inte trubbelagarna och imot till att ta i covid-19 kommer vi ötlundsöjnen när rastle och ötta som minner om att världens undergång, ja men tar reagerar. Kun också självt i hälsostövande eisne vara bättre till att bröta heimen till ett bättre sted. Det var så mina inledande bemärkningar till detta upplägget och så färdig att introducera han första uppläggshållaren. Och det är Shahin Gaini. Han är adjungerad och läktare av Fråskaparsedren. Men han är eisne kjenter som kanske han som vet mest om covid-19. Han är infektionsmedicinare i Lakne av Landssjukhusen. Och här kommer han. Ska jag bruka det? Ska jag bruka det, ja. Ja, god dag och tack för att jag slapp låttaka här. Mitt namn är som sagt Shahin Gaini. Och jag får först att säga att i det så är min hatter inte ivlakna av Landssjukhusen eller ivlakna vid Sjukhusverksfärja. Men jag är räknad som privatpersoner så jag kan uttala mig mer förut. Och eisen här i mina roller som adjungerad läktare av Syddansk universitet och här av Sätren. Och jag ätlar mig att geva liksom en kaleidoskopisk mynd av hvordan jeg så ikke processen är very färgen. Jag fick ju ta oss random granskning men vi kommer nog få granskning urslut. Men ta oss generellt om det på 5 minuter. Så nu var jag en stor fjäppare av Jules Verne som barn och läste alla böckerna flera färger. Och jag huxade om hjörnet runt i förstedet. Det tog cirka förstedet från den första officiella tillborden vi är i Wuhan till vi tar ett första tillbord i färgen. Och det har alltid sidan också snägg. Och hur kött en sommaren 20 kan spela sig globalt. Her er nok snakka information. Den eneste slide som jeg har her, det stender nok snakka ut. Hvordan er så ikke på det? Hva hendte nå i vår i fyrjon? Det gikk jo bare cirka første er fra en helt noe sjuka var oppdega og beskriva i Wuhan og Kina til noen rakte fyrjar. Det er øye stått i fyrrekas til noe helt noe som man ikke kjenner fra fyrjar. Viruset ble helgenomsekventeret primo januar 2020 i Kina. Så det var liksom tar vi visst hva slag virus det var og hvordan det genetisk var og man kunne utvikle en test for virusen. Det var først medio januar 2020 at Kina rapporterer at det kunne smitte fra menneske til menneske. Jeg hørte om sjukene kanskje mellom 15. og 20. januar
och först för och ta blev det bara rapporterat. Det visste man inte, det helt man inte. Och slår en sjuk inte smittar från människa till människa, men man säger man det finns det från mat i Kina. Ja, så hon inte en så stor potentiell vand globalt. Vi ser inte äta mat ur Wuhan i Kina. I halvt det var öligen intressant att uppleva hur bias man är av kvar rådgivare man har emot att hantera en tydlig kontrollplan. Och nu hittar vi ett öligen ner till Danmark och tar jag sånt till akkurat bias är öligen rättar mot hur det är söker på troplagen och hur det här att lösa troplagen. Det som hände i januari, februari 2020 var sånt att jag fyllde vika den kött om det här. Den första landslagten, danska landslagten säger, som refererar beinleis till sådana styrelsen, till styrelsen för patientsäkerhet. Alla hans rådgivning kom ju ur Danmark. Och sådana styrelsen i Danmark sötte helt intill ändan av februari 2020 att det var sera osannolikt att virus näkande får komma till Danmark. Det gör det sjön till att danska laknar och videoförjon som lushat att sådana styrelsen sött och huxa av att det passar nog. Här sitter flera hundra danska särfröringar att han för kipanna som analyserar och så vidare. Man går ut för att det passar det som det säger. Hova sig öliga ologiskt. De har också om flåfärslarna. De har också om kurser sarspjatse. Öliga ologiskt det halda till att en sjuk aldrig får komma till Danmark som spjäse i Kina. Så vi fyllde dönen i januari, februari 2020. Men Deppes valde så att sätta en test upp öliga tulliga kan man säga i processen här hon var långt och klar ända i januari. Och vi hade en öliga stor testkapacitet där vi fick att ta fisk tillbord sambar i Danmark. Och jag gjorde sådana första mannagång för hur vi skulle hantera det kliniskt. Och hon var klar först för 19 januari 2020. Så hoppas jag hört från Danmark. Detta får nog aldrig komma till Danmark så tar det inte att det vara igen ordentlig mannagång. Långt upp så vet vi vad hände. Så fick vi våra första tillbord 1 mars. Och startade väck hade vi ju en landslagna och här var en landslagna som refererar till Sonnastyrelsen som tar sig vid Sonnastyrelsen kvann morgon till länka fonder online och fick alla sin information ur Danmark. Och det gör så till att hans rådgivning var öliga biased för att han hörde man skulle göra Danmark. Och långt och tullja i mars valde vi att lycka väl att göra så jag fyllde att döden och testdefinition. Du vill helt simpelt ha ologs test som det gör. Det vill inte testa oss nej, det vill testa olja få, det har olja amerikanska testkapacitet och det gav ångan logik emot basal epidemiologiska hanteringen av infektion som vi är vanliga som kliniker. Och samtidigt hade den ombars olja utan testkapacitet hade vi inte. Så vi valde olja tulja i mars att simpelt testa öl i praxis som ville testas. Och vi testade så olja när vi fistan emot den kan man säga. Den uppgåva långt och primo mars 2020 smittuppspåra. Det här helt vi var öliga löj. Men är så inte det i backspegeln att det ser ut som, jag kan inte dokumentera det, men är som är så inte det. Så här var det främsta danska experterna som har planerat hur det skulle göra. Det här var öliga inspirerade av Breton och Sveon. Det är faktiskt det här modellet här ombarst har planlagt att man skulle göra i Danmark. Det vill säga man skulle arbeta för a herd immunity, man skulle inte lukka samfunnet ner. Det vill säga det är hälsofaglig expertisen i Danmark har valt att ta öliga stor samfunnslagsatlet och ekonomisk atlet självt det var hälsofaglig professional som egentligen skulle fokusera på det. Det är konstigt det är så du som man hickar kvar den och gör det så var det största det samma som England gör det förstan. Och vi var millimeter för att göra det samma. Alltså det var en morgon 1 mars klockan 6 om morgonen när landslagen ringde till mig. Jag var min akkurat dator till 6 om tusen och tältet exploderade. Och säger Varskaschein, jag hade heta gångers. Vi må nog gevast. Det var faktiskt det som blev sagt. Va? Och det var det man gjorde i Danmark. Och det var Öltan Rajavin han är i Danmark. Det helt är vera tjejligt, sjönde. Självt om han har negga argument och den hade negga argument för att man skulle gevast. Men jag hugg säger, lät hon hellre bara fortsätta intill vi har isolerat halvtrusthusföringar. Så har vi kurser röjt. Och det diskuterar vi så är och Bjartne och landslagten och det valde vi så vi var ju faktiskt millimeter från att göra akkurat det samma som Danmark. Det var en inte tillvild att vi inte gjort det. Typ tar man häver alla auktoriteten i Danmark till det vi ska göra. Vi har gjort det i Danmark, det får inte gänga, gör det samma.
att stanna mot till pressen, men det valde vi så. Det ser jag glad om nu. Så ta valde vi faktiskt att divergera fullständigt från Danmark. Så var man knappt en ölig underlig stöv som lagt nu i förrjun. Här man gör något helt annorlunda än man gör i Danmark. Så innanför nästan alla är sjuker så hittar vi att danska guidelines och danska vägledningar och vi uppfattar sådana stöd som åker översta auktoritet och vi fyller dönen. Och vi tog i perioden kommunikera i öljan vi utlänningar och norrmän här i nätverk. Jag fann köttet av att det var nog inte en god idé bara ringa till den. Så det var öl ofta en effekt helt annars Sverige i Island och helt annars Sverige i norra. Så jag valde att liksom få mer information och så diskuterade vi landslagen. Men så ska det i norra, så ska det i Island. Och Island kan säga att så kan man inte göra och så vidare. Så ta fann jag så att det var alltså inte så lackna fackligt det som jag fick vita från Danmark. Sorry, ja. Så ja, jag fortsätter bara. Jag glömde helt av 5 minuter, ja. Ja, så hette var en överskrift som vi har i Danmark. Hette var en öliga förande dansker faktiskt virologer från Kalifornien som kritiserade den kraftigande mitt i mars för att göra sig att testa. Till det ner. Och han skriver nu till förra dagen halt i Berlingaren här han kommer att en öliga kraftigan retrospektiv kritik. Och faktiskt det som är det paradoxal Danmark att det faktiskt inte nog så väl Danmark och det var inte det hälsofagliga som löste problemet i Danmark. Det var till politikerna i Danmark överrula av sådana styrelser som alla är så här affilja slaviskt det som man gör i första i England och det som man har gjort i Sverige till nu. Så det var faktiskt politikerna i Danmark som hade ärna vi attackade till lockdown rent politiskt så valde det faktiskt en öliga god strategi mot corona. Hette en öliga känter editor av Lancet som har kritiserat öliga kraftigande den önska strategin. Han har inte bara kritiserat de politiska skiparna men eisne tar lacknader och tar experterna som har involverat till att i England till dem ser det ut till att den främsta expertisen som har anbefallat att önska stöden skulle göra hon har tog en värre kanske inte fokusera nog på det hälsofagligt, men det har varit allt för intresserade i att hjälpa politikerna vid det samhällsmässiga och det ekonomiska. Och det ger så till att kanske ta en hälsofagliga konklusion blir mer oklar. Det är bara en liten lista att det är inte något nytt att vi får allvarliga infektioner. Det är så få infektioner som blir till pandemier. Men vi känner coronavirus. Vi hade coronavirus i 2003 som var en öliga allvarlig infektion som började i Hongkong. SARS är hon. Så har vi haft MERS i 2012 och nu har vi så COVID-19 som är en global pandemi. Det är bara döme om att färre minster och ta maten vid livet på och globalisering gör sån till att sjuka spes på en helt annan mat i dag i 2020 än förr. Det är 4 generationer i London som visar hver man är färrast. Det vill säga att hvis man får att till min tippåldra appa kanske om han är bo i London så är han max färrast 20 km från liv. Så man så för en generation i så är man kanske färrast 100 km från liv. Och min föräldra generation har kanske färdas runt i Europa. Och så är det vid. Så det är hänt en ölig brötning i färdaminster och globalisering och flåfärsel som självande gör till att en pandemi kan speglas till ölig kött. Det är bara en grafisk mynd av flåfärselna. Och vi såg sambandet mellan Asia och Europa. 1,6 miljarder färre folk var och corona började. Och alltså man kan räkna vid att det inte får komma covid från Kina till Europa det skiljer simpelt inte. Så man har tar upplysningarna. Det är en toja-linje, helt stort om vad som hände förstående. Kineserna rapporterar första tillbord i december 8 senaste år. Kina orienterar av WHO nyårsafton om att det var en trobladsk i Kina. 1 januari tar lucka där mätsölna här man märkte att det kom från. Så sekventerar där virus 20 januari. Första dödsfall 11 januari. Och ta börjar vi att höra om det i Europa. Och så blev allt Wuhan sett i lockdown. Och det var faktiskt en öliga stor kritik i Västern. Här man säger att det var vanvittigt det som kineserna gör. Det är ånga mening och så vidare. Men vi har så görs det så igen. Det valde kineserna till att göra. Ja, jag må bara säga som jag säger till att vi är inte stora för coronavirus, det är mitt i januari. Det var tog jag fick min information från sådana styrelser. Så jag rapporterar vidare till att det var öliga osannolikt att näkande för att komma till Danmarskar. Så då är det beroliga synder. Och till en uppgave att ta var ganska beroliga. Det var det som var fokus och mindre kommunikation.
Vi känner tölne, för jag brukar lägga tog på det. Kurvorna, här vi har klara eliminerade i färgen som det första land i hemnom. Hette den enaste granskningar ursluten är för presentera till greinen till Marner, Friheim Christiansen, och hon är till review nu i en gång tog rytte. Och hon är visst att det mest vanliga symptomen i färgen var feber hög på en hosta. 11,2% hade ingen symptomer, 8 var inlagt, ingen dejer, ingen intensivdelt. 4 personer var det vi kallar superspjärare som smittar av hela 105 personer. Och vi har präkvat det första modellen att det är möjligt att utrota covid-19 i färgen. Och det som Rika Eva smittos på en karantän frastöve och large scale testan. Så vill jag bara nämna till att Osland öppnar akkurat som vid, 15 satta, 2 tillbor i första dag av Keflavik-flovet. Och tar testa ett flera folk. Det testa av knappt 1000 folk, funnit 2 positiv. Så det är inte bekymrande, det som händer nu. Så tack för det. Tack för Shahin. Och för vi är i programmet till det nästa inslaget. Och det är Debes Christiansen. Han är deltagarledare och hälsovård stavstående. Och han kommer att snacka om testing av corona. Ja, tack för det. Man kan kanske undras då hur det blir till att en veterinär myndighet för att testa för en humana virus. Men förklaringen ska finnas här för 20 år så gärna. Ta vi hade ju en ära stora epidemi i förrjon. Det var så gott nog inte falskt men i fiske. Precis för 20 år så gärna fick vi ta första ILA-utbrottet till förjar. Det var sist i mars månad och i 2000 upp i Norge Foklafire att här fick ett ILA-utbrott. Och det var så det enaste utbrottet här året, men om man vånar i själva det här hände inte mera. Men som vi så nekvån smittande sjukon, så är verleidjen örvus enn det som man vantar og vånar. Så långt i 2001 hadde vi 5 nytt utbrott i färgen, og det var kommet sover til Golan her vi havne, annars mest Norranfjørs. Og i 2002 var det 5 nytt utbrott av træt, og nu var det kommet helt så til Sorjar. Og så lykkes som eksploderade i 2003 vi 20 utbrotten, 2004 11 utbrott, og så tar sista utbrott i 2005. Og ta var største andre lakser etter at han var føreske fyren, så det var nok så naturligt at lukka som sjukan smittan døg ut. Men 33 utbrott og i føreske elven i Ivris i 5 årene, og med parsten av elven som nekte kom vita, hon la jo i Kjeljasåri, og her var nekker helt feie som ivelevde. Og i Kjellavørnen, eller faktisk beint åren, ta første ILA-utbrottet, ta våre myndelleikar og vinnan og gå tatt og samstarvi om at her måtte associeras nægget, at vi her var ikke regulering av elvinnene. Så vinnan og myndelleikar var fann i gang vi at formulera nægget et lovarversk som kunne trytja en av meira borardikka elvinnene, og en parster av til lovarversk som det var ut i lover og at sette folk, at det var etterlit, og så skulle man etablera et laboratorie som kunde färre i halt vi att screena för ILA-virus nu tar man för igång att vi alla vinna. Och till första åren från 2005 och fram till 2012 tar vår screena är stämmet till 20 000 och 20 000 laxar om året. Och det stod så akkurat laboratorier fyra och det var storskala ta i tøyene, må man säga. Och enda målet var självant att förebygga nytt utbrott. Och så eisen jag hava en early warning skipan så som man tulja och en utbrott kunde fänga den här virusen så han inte nått jag spridas till nytt utbrott. Jag ska inte färra så rävliga djupt in i de metoder som vi brukar, men grundprincipen i de metoden tar vi nu skrina för en ILA-virus och i fiske eller en annan virus eller SARS och i människan. Det är i stor och sätta samman. Det är alltså 4 trinn i här jag har linat upp. Man får ut och tar prövan, man påtar patienten. Så ska man ha fäter i arvamassan här, sån här ljusare spiraler här och fjärna allt annat. Ha fäter i arvamassan och så får man igång till så här det som vi kallar för en DNA-kopimaskina som kan sucha ner i röre och virus till stegar. Ja, men så vill det att det kopior och så kan kameran detekta det och inte virus till stegar så ser man inte. Och till sist är det så att det vittjar över slut.
Sjaan var sønder inn i Gustav Bertil at vi får i holdt vi etter her, og forsøvan til alt dette her han visste en æra epidemi som var i 2008, som at svinakrum, etla ha eit en eit. Og ta var vi eisne av starvstovnen framme og ta seg ved taveren landslagna og satt at vi hadde kapasitet og førleika å testa for tannvirusen, og ta sette vi metoden opp og kanna i for å ha eit en eit. Så tar man begynte å høre om den SARS-virusen, koronavirusen her i Kina, så begynte jeg å fylle seg til vi, og ta midt i januar måned, ta i hans spjattes første for utom Kina. Ta for jeg så i gang til å grave og finne det av om det kan være som Shahin sier, så var arvamassen, et eller genomet, det var publiseret, og så var det leiemannet til åkken å føre i gang til å sette metoden opp. Og først i januar måned tok jeg samband med Landsjukhuset og sier at jeg var i fer, og cirka en av vike settene sett jeg at jeg skulle fortsette av et ui. Og rest er jo søva. Den første personen var testet over 28. februar, og 3. mars var den første positive tilfellet i Førje. Og dette her så der kanninger vi har gjort her til. Til sammen har vi gjort 12.000 kanninger, og cirka 11.000 personer ble kanninger. Det meste som sagt er vi blave stiplede linjen, eller linjen her til for helseverste. Men så har vi et eisende prosjekt sammen med Bakkafrost, hver tarra stars for å være skrina i det 3 hver vike. Og så eldre øyne eisende kommet inn nå i takt vi førjere vi åpner opp, at de vil ha tarra stars for kritiske stars for å kanna i for å hente virusen, så de kunne være mer trygg i tarra starve og arbeide. Samståndet som vi skrina i mål alle disse føringene her, så sendte vi den omsøkt til granskjøkaraie om det ble fortsatt eller bevilligere penger til granskjøk i covid-19 eller koronavirus. Og her finner vi så penger til å føre inn og genomlese alle disse her 124 pasientene som vi nå har i Førjen. Og enda maler vi tog i verskatlantere så ikke hver som kommer virus fra, og hvordan virus spjatt i middelføringene. Og et enda mal til å vite om man kunne finne mer eller mindre sjukrelevante viruser. Og dette bare noen helt firebildsurslitt som vi viser her. Vi har sekventeret eller genom koronavirus fra 43 førskående personer her. Og i timen har vi funnet 12 imiske koronavirusvarianter, og i sånne her 8 som vi viser til her. Og det som avhverst vi hessen her til at vi har en 6-6 av oss her som framhevet i blaven her. Det ser ikke ut som om de har smittet nærkran etterfyllt eller nærkran av terrakontakten. Og øvrigt det så nærkere fire personer som ser ikke ut til å ha smittet en rikvi av kontakten til Taimon. Og det det som man definerer i det som superspreaders. Det viser seg i nekvån smittende sjukken at det er stedet til 20 som smittar nekv, medan fortsatt 50% største ångan smitta. Og spårningen så om det hva årsaken til det. Det virusen? Det mer eller mindre smittande viruser? Det uilevner av personer som personer som smittar mer? Eller det nekka vi omkvarvi og hvordan de ferast ut her omkvarvi og kontakter og her man ikke kommet noe mal enn vi suttja kvært av sånn her det kan være til noe samspill av ødlom faktor. Så dette var det jeg sier i det. Takk for det. Takk for DBS. Og færre vi til de 3 presentasjonene. Det går kjøtt. Og det Maria Skålund Pedersen, og hun kommer at snakke om skuggatøl av korona i det første samfunnet. Ja, jeg får snakke om skuggatalskanning. Dette en av de mange kanningene som blir sett her i versk i samband med sånne støvner vi var som Magda snakker om. Så til sommer som ble sendt til hus og hadde ikke noe arbeid vi, men så var det noen andre som arbeidet mer enn nærkant, og jeg tror vi skulle få oss her verskatlandene i gang og skaffe fotking og få løyve til via. Og her så urslitt av til en av kanningene som i gang. Och hur ska man kan etter? Det betyr att snacka om att man kan hitta efter om man är sjuker. Men annan mat att för det hos när folk är det här är sjuk TV hitta efter antan alltså om kroppen
viser denna ande under 4 sjukna. Och det är det som aktion grundlägger när man snackar om skuggatalskanningarna. Och det är, vad gör man där så? Ja, men det är för att få en närmare mynd av hvordan är smitta. Eisen en mynd av om att folkslag kan se sig vara immun. Kärn snackar om att imiska strategier man kan ha, hvordan är smitta och vad man inte gör. Det kan eisen göra mynd av hvordan kjøttsjukan breier seg. Og heromfram kan man hitta etter om du av seg bølgar som har minne sannløsene for smitta til omvendt. Man er snakke om bøtten at de kanskje ikke vil lukke nek smitta. Og det kan en slik kanning være. Jeg vet ikke om det minnes da alt dette byrja, ja, og her i mars, da var det øyla snakk om, ja, men mørketellet, det var i utskrift alle steder, man vant at det var øyla høyt, og man forvant at det var lydel parster som blev stærfest. Og det visste vi jo ikke om, og det var en årsøk til vi hur for gang vi ser kan ikke dem. Hvordan støvan verilig, i stedet for at man gitar. Og en årsøk til om man finner alle tilbud leit. Det snur seg jo eisen om man testar nekvet ikke. Jo flere du testar, jo større sannlig for at du finner det som sjuk, enn hvis du velger en strategi her du ikke testar så nekvet. Så hvis vi lukker snakka sentrum, jeg bare greier at jeg sender fra hvordan vi gjør det i Oslo til eisene. Det är inte tojalin, det har vi långt från Marnar som heter för grejnen som man sent in. Vi börjar här på en mars och tar första casen ner och så gänga tojen till vi lockdown och vi börjar cirka här på att sätta och verka en gång tar man börjar öppna sin uppåt. Så 4 uker för gång, ja, men så skulle vi ta häva löv från sist, visst sist någonting dat ett lite nu. Och eisen här så jag kanske en solskins så att vitcher att ju player vara kanske månad lat fire men här på en snackar vi om längt minnen månad så det samflöj mer gira och på att vitcher att kött så vi kunde få kött igång. Så kött som tar finns ju löv att det låter komma höstkväll och frutja där fick oss utcheck för landsfolk i lite någon. Vi fick oss så och i vikskiftet packar vi så det så jag så till näck folk och packa och bröv ut till 1500 folk det blev så sent såna där så att det fick ta månad att vi vill det öliga gärna ha utsliten kött. Så är det 1500 folk runt om i Ötlandet och vi snackar om Ötlandet att det var ett väldigt uttryck alltså folk var det var småbåt här från 0 upp till i Bromtrår som fick bra. Och det vi har så att om man kontaktar oss antingen via mail eller via telefon. Och det gör vi så att det som så inte kontaktar oss det ringde vi så till för viten det skulle vill låta. Ja, och här skjuter vi ut till vars näck folk. Sean det skall om te kontakta och så startar avtala vid dig när det skulle komma till kanningar och hur så kväll för hästa bo. Så tills vi var här så mindre av 5 av folk som så det ringte. Det var en stor det tog öla länge tog vi så det länge det är för att få färd så öll till vi yngste samla alla personer på en vecka halv är vecka. Och blåröntna blev så att alla flesta 55% blev tecknade i vecka och 18. Och det var akkurat att tog stadväck att det var smittan var man var öliga världen Lukas man kastar nu men ändå mer att ta så vi kunde inte att komma sen så jag ville inte avtala så när kom per halva timme så tog vi det tutningar mycket gjort i avtalet. Och vi sätter så stationer upp på spionlutikar runt om i landet någon så vi var i Havn och Klaxvik Stronton och runt och Glivron Sandötne och Eisnessorötne. Så läst det att jag skulle inte vara den avmarskande faktoren. Och vi fick ju som sagt spionlutikar det var öliga vilja till att arbeta alltså länge det är och att han arbetar så hårt. Och vi kommer runt, vi hade bäge, vi såg en ung jenta, vi hade en äldre kone, vi var i Havn, men vi var i Eisne. Vi tydliga byggt att ta sig runt så vi var runt omkring och här så jag så tajmer och Klaxvik här det sitter klara att ta emot Ötland som kommer. Och tar nu kan jag teckna ja men så vad det står arbete efter här till alla blåruntar skulle ju sen fungera så köras det minne klös som skulle köra till kanningar till dem som kör och hälsa starstående som gör det än kanningar. Det är så att ta pröva ner men vi skulle så äsla outgöra kaffe slä och antingen så kanning vi skulle bruka. Och det är väl nog snäck vi filmen näst om till om det går nog och inte. Så vi gör det var en grein kom ut här man är hukt här ett dags tar med hukt efter temprön och så var marsnaden och pröva danskom prövon eller nordisk prövon alltså så tar det bä frisk folk och fast med influensa HIV och positiva covid-19 sjuklingar och så det kommer så till den nya stunden att det är vantai kittet vi brukar vara det bästa och ty valt vi det brukar ta.
Her har vi finnet Sindra Minton fra Helsfjord Stærsjøna. Jeg kan poddsitt Stendt Herbein til han som har sett det opp. Og her sitter jeg vet, og vi kan sitte Herbein. Ta er nå det här som är goda, det här är så positivt. Och så när man hör de maskinerna så läser det och så kan det säga om att Jesus. Ja, om man är smittad lite. Kan det rörsligt så? Här var 1045 lottagare, det svarar till 42% av timon som fick bra. 50-50 kvinnor och män, man kan nästan köra mer jämnt. För det tittar på en, här var det 1500 till Vildali. Så var det nøker som ikke ville lottaga til å selge bøten. Og så var det nok som jeg var utenlands. Altså til å si menn som var, menn som var til skips. Fyrsten brød kom jeg etter til å si avkjøtt adressa. Og så var det nøker som ikke fikk kjempet vidt. Her er det veldig ofte bøten. Vi hadde jo ikke, vi måtte lete telefonnummer opp til hjemme som ikke kontaktet oss. Så til å si tro, så vi fikk vi ikke fetra. Og de hadde jo finnet brev, så de hadde målet kontakte oss. Så 141 skjøtte ja, men så var det nøker som ikke møtte opp, som var skjøtter alt med vilde gjerne. Og så må vi ikke tøke akkurat vi ga ikke nøyde. Så vi enda vi har 1045. Det som nok så tøtninger med Gjøtles ned til eisen er at om han prøver så vi har, om han kan sammenberes vi følger i ørene. Og her har vi kanningen til åkken til den grønne stappen, og hit for deg ikke hvordan jeg folk i førjen prosentvis jeg som alt spørsmål. Så så ikke fyllt øyelig til bare disse bøttene her, det er flere bøtter som ikke lottager, og de i vi tror her er sinter i representerer, men annars fyllt ikke det folketalen. Det ser man hvis vi tykker etter bøtt om land, passer øyelig, her er ønsken hakkfrøylig måneder til man ikke rett til. Så til å si, man kan si at dere sample size, dere prøver, han er sverrende til samfunnet. Ja, tar man 1045 hadde 6 andelen mot korona, det sverrer så til 6%. Hvis man råkner det ut til 0,6 imot til hvordan folk bygger for førjen, så sverrer det cirka til 313 personer. Så kan man nesten råkne utslutt ut imot til kanninger kittet, så råkner man det på annen måte, og tar vi det så et vedtakere. Men hvis du så ikke etter, hva er det så imot til allmänna tale? Vi tar 120 i første tilborde, vi vet også når folk har taljer, det sverrer til 0,4. Så vi finner et vedtakere enn til offisielle taljer. Hvis vi så sammenbør vi åndelånt, det som man skal minnes til at det er ikke sikkert at de bruker det som følelsen. I Danmark vet jeg at det er 18 år og eldre, og her er det bare 41% som sier ja at de som er bjøvige. Så er det ikke her en fagre tøl. Estland har det så sint lakre. Så det er kanninger som ganger fyrir seg. Jeg kan lukke til senest at det er 6 som var positiv. Vi ringte til alt dem og gå dem på. En av dem har haft corona og det var stedfester. 2 av dem hadde vært sjuk, men hadde ikke vært kannet seg. Det var helt i begynnelsen. Men jeg tror at de visste ikke om at de skulle haft noe her. Og det kunne vi så ikke avgjøre om de har haft det eller ikke. Men det er jo det som man kan forvente. Kanskje selv i begynnelsen ta hva man ikke lukker liberale ved å teste, og tog kunne det være folk som ganger som ikke har finnet stedfest hos de har vært sjuk. Så kvært er så nye stående. Jeg har det nok så greit. Selv om vi taler ganske sinter hakker vi vant, så har det til skipene som valgt for å vinne kanningen, så er det alltid smitt og oppspårende tids der vi skal se det vel. Så, og jeg heter jo Gjørs sammen av deltene, Helse- og Størstående, Flåtskaparsetre og Landskrosse. Takk for det. Takk for Maria. Og nu er jeg kommet helten av en, og jeg har hørt om hvordan korona kom til førjer, og jeg har hørt om hvordan man har testet i førjen, og nu har jeg sett en fremmeskerende kanning om det første skuggatølene. Så for å brøyte Sinter støyl nå, og for å bjøre Heine Skårene, som er adjunkter i Haltsjå politikk av Flåtskaparsetren. Og han for å snakke Sinter om hvordan dere i førjen har, hva er dere holdninger til de tillmäler och allt annat som är kommit i samband med corona. Välkommen Heine. Tack för det. Tack för att det var bojen och öle intressant att höra tecken som ordentligt har Sverige in i maskinrummen och i motsättning till och andra som har mer observera från sjölinjerna. Men när corona kom tar vi och några andra och han förföljer igång till att kanna folksligen hukkbord til visende og i hele tiden. Det er et projekt som snur seg om väljare, adfärd og politiska psykologi og
og hver faktorer gjør av hverst folk vreka etla godtaka visendalig tilmelder i hele tid. Og transportningen ble jo øyelig aktueller i måned til korona. Så vi gjør det en kvantitativa kanning, 800 respondenter midt i maimåned under undantaksstøvene, ikke byrjan jeg lukket vel, fortsatt av granskingarano. Og hvis jeg skal bare leipa beint ut da, så viser kanningen at folkslige undertøkene for tiltøkene og alite av myndelægene i førjon, beivisendelier og politisker, nøkt seg med vi hvordan vi da var handfærre disse støvene, øyelig høyt. Her spør vi hva heldur du om tiltøkene i føreska samfunnet som heldur er sett i versk i samband med koronafarsøttene. 44% sværer her at tiltøkene i høskande, 18% at just vi fornegg av, og 6%, bare 6% er just vi for lydig av. Det vil si at de som kritisk, cirka knapt 20%, de halter at tiltøkene har vært for drastisk. Ta vi spyrja om hvordan nøgt folk vi matan og i imisker instanser har handfærre farsøttene, helsemyndelægar, farsøtternevnt, landstyre, løkmaver og så framveges, så viser tølene i eisene et øyelig høgt alit og høgt nøgtsemme, så at si at alle helsemyndelægerne helt i topp på 50% uttrykker et høgt, eller at det nøgt, eller ser nøgt, vi matan som vi da takler så støvende på. Men eisen er litt av førre folk, og i litteraturen tar som man ikke om horisontalt og vertikalt alit, altså alit av myndelager og alit av hver annan. Det fylles ikke alltid et, men ta nast nyeste her, hvordan heldur du av førre folk som heldur takler det, eisen er øyelig høgt nøgtsemme. Og hette er den generella mynden, hvis man bare skal tega noen høvestøl ut fra hese kanningene. Vi tok jo omsett identiskt en spurning fra en kanning som ble gjort av Lunds universitet i Danmark og Sverige, som setter opp etter dilemmaet i middelen budskaperlig atlet kontra til at bæsa en smitte. Og til ena spektren, eller til ena båren av spurnarblænen, hvis de nå umynda det kunne spurnarblæ, så stender stjøttenen skal gjøre alt for å bæsa smittene utan mot til økonomiske avlengar. Og i hinnom båren av en skala fra 1 til 2, stender stjøttenen skal gjøre alt for at bæsa for at anse etter budskapen utan mot til helselige avlengar og mot til korona. For jeg regner at illustrera, eller vite hvordan folk får halda seg til disse tvistøvene om lockdown og økonomiske avlengar. Og til å være fremme i deadline kvöldet, og han blåje stappen, han viser til som sier at bæsa smittene skal hava alla ræfesting. Og her så vi en avvisa mån av Sverige og Danmark. Danmark ligger nekk langere i tøyborene som sier at vi skulle bæsa smittene for en kvann prøys, medan sviar meira spjatt og det virker som det flere atlet til det budskaperlige. Og akkurat kanning, hun kommer sin til settene, og her ligger førjar enn meir i tøyborene som eiter at vi skulle bæsa smittene for en kvann prøys. Og det som interessant vi har sånn tid er at det en grei sammenhenger i middelen utbygging og inntøke og hente spårningsingeniør. Jo hakre utbygging du har, jo mer du tjener, jo mer sannlykt det at du sverar at vi må velge en pragmatisk middelenløst, vi må eisne hukse om budskapen. Jo mindre du tjener, jo lakre utbygging du har, jo mer sannlykt at du sverar i som spårningsingeniør at vi må bæsa smittene for en kvann prøys. Så kan man tolka det som man vil, om transportning, om solidaritet, om eller hva det nå er. Men det forskjellige ting og så kanningene som strittar synder i imsar atter. Så skal man taka alt vi firevarene, alt etter hvordan du framar og formulerer spurningar, så sværer folk synder i imsta. Her spyr jeg vidt, heldig to at politiska skipene lustar for nekv, eller for løyte, eller og i høskande mån etter serfrøyngon og visendaljon myndlegon, og i mån til imiska spurningar. Vi har her ute veverlagsbrøytingar, vinnepolitikk og budskap, og i mån til stånsrøkt og veietrust og borardiga fiskjevinne, og i mån til dolching og omkvarvsvernd, og i mån til at bæsa koronasmittene, og så folkehelsa koster og rørsla. Blå i stappen til de som sværer at politiska skipene lusta fornekv etter serfrøyngon.
tan appelsingule her til de som svære at politiska skipane lustar i høskande mån, og tar grave stappane de som svære at politiska skipane lustar for lyti etter visendalion, myndleikon og eksperton. Og den generella mynten her, utan, altså minus corona, at folk anten sværa at det var lust i høskande mån, eller at det var lust for lyti etter eksperton og i mån til dømes hesa spurningene, ja. Men hvis vi ikke isolerer etter her som stapper noen av bæsa koronasmittene, så det faktisk 33%, altså den blå i stappen er nekv hakre her enn i måned hinner. Det er 33% som sværer at det vil lusta for nekv etter Sjaun og Paul og kompano, ja. Og hesne grei i kassen er øyla løytel, øyla få som sværer at det vil lusta for løyt. Hvis vi samarbeider lømmes vid dolching og omkvarve, så sværer heile 94% at politiska skipane borde lusta meir etter ekspertona. Så hvis man så her homast en avvis skepsis kanskje som ikke kommer til skjøntar og hinnom sleiten om. Og det er flere sånne ansøkner. Et annet døme er at man spyr om hvilke er heimelder til myndelegar. Nudge epidemilov, 27,5, så sværa knappt ja store meirlotar til vi på 30-40%, altså halta at vi skulle just, altså vi skulle herra, og det hang jo ikke sammen vi sleitni og Jane 6% som sier at det var just for lite, ja. Så ja, et annet ting, et av sørste her, til er at alder er en konsekventer, alltså en variabel som ser ut till att stor antydning. Hvis vi tar den blåa här, de som svärar att politiska skipanen lustar för nekv efter särfringen och månlig corona. Här förhälter det sig således att ju yngre du är, ju mer sannolikt är det att du helter att vi lustar allt för nekv. Och det är ganska logiskt och inlysande och i mån till det att det är en smitta här som äldreborgare är mer utsätter än yngre. Men här är en avvis onökt mitteln ung att homa. Och i mån till nekvar av oss när spurning någon som visar folk tagast vi, jag heter min sista poäng. Här är en öjlig polarisering att suttja. Och i mån till väverlagsbröjtingar, och i mån till boskaparstyrring, boskaparpolitik, og i mån til omkvarvi og dolching. Her er et døme, stånsrøkt, veitrust og borardig fiskvinna. Hvis de fokuserer på hetta til vinstre, så ber vi folk i kanningene plassera seg av en høyre vinstra skala og forklare hva vi mener vi tar vi sier til. Her er sere høyre sinna, eller sinnaver, sere vinstra sinna, eller sinnaver. Og her er en grei sammanhenger, hvis vi tar hendan appelsingula grafen, de som sværer at det vil lusta for lute etter eksperton, og i mån til stånsrøkt, veitrust og borardiga fiskvinne, så er det en øyla grei sammanhenger. Jo langere til vinstre du erst, jo mer sannolikt er det at du sværer at politiska skipane lusta for lute etter eksperton. Vi så ikke så moment i mån til vevlagsbrøydingar og omkvarve og så videre. Hvis vi så færre til at bæsa korona, tannspurningen, så sørger vi samme tendens, men kurvan er nekk flætare. Det ser ut til at koronaspurningen ikke enn trykker så øyelig, eller at politisk tilknyttet ideologisk posisjonering ikke er hever en øyla sterska effekt i mån til korona, som i mån til nekvar politiska spurningar, som jo hever vært en parstre av de politiska slagsmålen i fyrjon og i nekvar, så som fiskvinna og sånt. Så heter bara nøkker av taimon, nøkker høvestål som av nekvon, som man kunne tidje, som jeg har valgt å tagga vi i dag. Rett å ta? Ja, takk for det. Stora tack Heine och ungefär sen det var ju ut i samfällagsliga parsten och som jag vet så blev den första skolan stångter och flera av har prövat att justera här böten som gång i coronaskolan och nu kommer Katarina Kåk att fortälja hur de har upplevt det. Välkommen, hon är nomsläktare och i ser nomsfröj av Froskaparseljen. Tack för det.
Ja, jeg færdig greia fra gose bøtten og ung har opplevd til at vi er i koronaskola eller i online-skola. Vi har gjort en kanning som bare var et spørnarblad og så samrøver eisene. Vi fikk 522 svær på spørnarbladet, og vi har haft samrøver ved 14 bøtten og ung, mittelen 12 og 21 år. Her som de sier at det har vært i skola, altså skolapadleren, den online skolapadleren, det har i stora mån vært av Teams, eller øren padle av Office 335, her en 55% har vært, medan Skype og telteposter har vært nast og trimest nytter padler. Og her at vi så eisne at bøttene i øyla stora mån har vært inne i kameren, og i sommerføren i stovene, eller i køkenen, og nekv har vært i sønnsene. Trivnavren i koronaskolan har vært gåur til 3 hver nærmenge. 5 hver nærmenge har trivet sintervel, medan omlai helten har trivet ytla. Og det er såleis at de yngre har trivet betre, og det er særlig at de som er 16 år og eldre som har trivet ytla. Kan skøyde på at de yngre, de har vimest i stora mån hvor deilig det har vært hjemme. Og i mån til nødja læring er det 4 fornærminger som har opplevd det, at lært okkur nødt, og i stora mån er det okkur teknisk, og 5 fornærminger har lært det samme, altså status quo. De snakker nek om, eller forteller nek om at de har gjort det samme, og repetera i mest, medan helten møter seg har lært minne enn det som de pleier. Det gåa vi koronaskolan, det er de øyla samt om, det er hettar at sleppa fra for å tulle opp. Og i øronleie er det hettar at det var større arbeid av eknare læring, og i 3 leie at sleppa undan at lusta at latuina i skolan. Ta minne gåa vid koronaskolan hever vært hettar at sakna floksfellavanar og vinnar, og i øronleie sakneren av skipa om gerandstege og sakner at læra meira. Det som er felaks for bøttene og de unge som vi har haft samband vid, det er hettar at de har sakna vinner og floksfellavar, medan de eldre i større mån har sakna heromfram. De har sakna at læra meira, medan de yngre sier seg har sakna frikorterne. Hvordan var han så, koronaskolen? Og jeg halte at det er rymelig at gjeva bøtten og ta min unge røttene her. Her er en fortelling som er representativ i munkos harsta kan være, og i minimum representativ for hvordan deilig at vi først kunne være i koronaskolen. Jeg skiljer støvende særstykke for øt, men jeg halte at lærerne kunne variere undervisningen mer. Til dømes at vi skola tenkte han ena dagen om at gjøre en døvra rett og senda video av det. Det var sera frujande å slippe fra skjermen i en løte og gjøre okkur i hånden. Ena for skulle ut at ta selfie ved en smalampe og senda det inn for ikke å få fravær. Det var en ordentlig leksa å slippe ut og føle at man har okkur annet gjøre løvnen enn bare sitte i en skjerme for 2020. Det er drap å skulle sitte framme for en skjerme i Atlandet. Først 8 timer i skola, og så resten av den skolating. Jeg merker hvordan begge min salarhelsa og min vanlige helsa vikna nå er best sitt i skjermen. Føler ikke at de har iveskott til næka anna. Det er eisen flere som har oppdaget imest begge om skolan og om seg sjølvan. Mittelen anna er det flere som har oppdaget her hvordan storan, eller heter at bøtten og ung, de vilja skolan. Her er en som sier, jeg visste ikke at jeg har bruk for å være i skola, tror jeg det er så kjelt å være opp hver morgen i skola. Men altså, nå har jeg sittet hjemme, det har vært nok kjelt ikke å være sammen med øtlen. Jeg har sakna sammanhalt i flottsnån og å få hjelp og sånt, men jeg har alltid klaret det nok så godt. Og det har alltid eisende at det viser seg
i fortellingen som bøttene og de unge kommer vi, at de har klaret det øyelig vel, og det har vært øyelig strev for det generelt, bortsett fra de yngre bøttene. Og her har trætt, har de eisene vist øyelig størst kjølsenlitt, og omhoksan for øren som kanskje ikke har lykka god kår, eller lykka god evner, eller lykka god førleikar som de. Så her er en fortelling om her kommer en appell til at de kan standa sammen og få alt det køyre som det skal, så det sparer det kloke som klarer å fylle vi, men ødel. Så leis standa vi sammen. Tog at de er vitande om at det er bøten og ung som ikke mekner det så vel, og som ikke har trivist så vel og klarer at lære seg oppgavene som de har skulle gjort i koronaskolen. Og så eisen i hettar som viser av hvordan bøten og ung har tørv av arbeidsfrie, og eisene hvordan de har tørv beie at suttja ånder, av en dialog vi ånder, men sannelig eisene sjølver at være satter, det vil si at alt det som ligger i relasjonen og dialoget og så gjøre. Her er en som sier, «Ongen larmer heima, men ensligt, ikke godt ångene suttja». Vi er jo ikke lijo vi sakanningsna, men nekra fyrbils nyrstøver eller holengar kunne være at felakskapen hever allståran tøytning for at vi er skola tja bøtnen og ungen, og eisen for truvnein og læringsna tja damon. Bøtten og ung, de sakna skolan. Strukturen og innehalt i skolan kunne være omhoksa, og i strukturen her hoksa vi kanskje helt utøtselig hetta vi hva klokkan bøtten og ung skulle møte i skola og være aktiv beina veien. Hetta vi klokkan 8. Og at bøtten og ung innskja fjellbrøttene i skolasammanhenge, de har oppleva øyelig nekta sama i koronaskolan om at det sama. Det har vært trøttande og drenande for deg. Og de vil ha variasjon og imskleika i oppgaven og så gjøre. Og de vil eisen ha avvarskan av arbeidshatter og matar til læringstilgångter og så videre. Og så eisen det her at online-skolen han kan være en parter av skolen. Takk for Katrin, og hetta var ta nassusti av Tamon 6 forrattenen, og er den høvesrattenen som vi serverer her i de flotte sofene. Det er så et tjekk som Brynhild Thomsen kommer å leie, mittlom tar 6 fyrlestre halvdarner. Så det siste opplegget her, det er Hannes Gislason, som er professor av Nottervusnedeltene, og han kommer å snakke om koronasmittetøl i Europa. Vær så god. Takk for det. Jeg går der. Jeg skal komme alltid til spørningen, hvor jeg stiller hendene spørningen, sett den fremløvende. De som følger vel ved korona, tid flere av dere har vært ute og hese hjemme av John Hopkins, som er en av kjenteste som oppsamler smittetøl for Imesland. Og her kan man fære ned av de enstøke landene og hitte hvor stående er. Her er et døme for Danmark, og den nye kurvan til den såkalte epidemiske kurvan, som viser tilbord per dag, altså togjen er etter aksanon, og etter y-asan er antall smittetilbord per dag. Og den over kurvan, hun teler seg opp, det vil si hun vekser kraftig at ta et negativtilbord, og ta et fakke her ute, så flæter hun mer av. Dette er en kurva som unga du kan genga nyer, til hun teler bare opp, men man skal ikke etter når blir en fløt. Det hender litt her nere. Ja. Her er en andre heimasøye som ikke er ganske farge av det kan ha vidtja. Men henne var til John Hopkins i USA, så er det en som vil lykke helt av London School of Hygiene and Tropical Medicine i London. Og hun hikker bæge over seg etter en epidemisk kurva etter grunn av Eisen Danmark. Men nye for råkna det eisen til som det kalles det epidemiske
eller effektiva reproduktionstal. Och hvis man får innan så hemma sen och hickor så efter de imsk London så det är så an på när det är hon uppdateras inte lika ofta som händer när John Hopkins. Men här man vill nyligen inne hukt efter London här så får man lagt mest till att öl nekvat av en lite närviagt. Här är ett annat döme, heter så Island. Här är det sin särskilt döme till testa fram. Vi tycker att de demiska kurvorna så går kraftigt upp här och så lackar den till Island till öl och fara till på det. Och man kan gott räkna, hvis man då läser epidemiska kurvor så kan man gott räkna R-tölen i hötten. Alltså man behöver köra en räknemaskin nästan till det. Men man kan också ta i tillborden växa kött. Så betyder det att några färre tillbordar föra till några fler tillbordar. Och reproduktionstalet till lotfallet mittlen, alltså hur snäck smittar av en umial. Och ta i färre tillbordar gör fler tillbordar som ursligt, några en period och sättne, så må reproduktionstallet vara ivrätt. Och hinner så in epidemiska kurvorna så gör nekvar tillbordar några färre tillbordar framtiden till att säga reproduktionstallet må vara undrätt. Och i mitten här så vill jag cirka lukka några tillbordar, gör att lukka några tillbordar och så reproduktionstallet omlägg 1. Det speciella vid hese kurven är vad händer här ute? Alltså här är öl och luta tillbordar men det ser ut till att bänka upp efter. Men det så görs en osäkerhetsintervall blir sera brett. Och här är en vägklart vid nekona metoden som råknar till ut att det blir faktiskt mer osäker ju färre tillbordar vara och då ska man anse sig efter inte ta det för allt för givet om man kommer här ut. Men då ska man eisen hitta till epidemiska kurvorna och hålla tejpa tingene samman. Så för sen det över till vad är själv har gjort och det börjar inte vi att det börjar bara att hitta på data i John Hopkins. Alltså istället för att bruka hemsidan och lite browse här så kan man träcka datafilen till att bruka ut och först bara plotta tullen upp och hette så en röd London jag hukt på och här skulle det hitta efter den svarta kurvan till det som är den som teller upp kurvan som alltid växer till de flätar ut. Och hvis du tar följer ja, så växer den öle kraftigt här från 1 mars och så flätar den ut över pura flöt det är smittan stäcka i. Det är cirka det samma som det är från Island. Grönland ser som det hackat ut till det här som får tillbord det som ganges tölning av vinstrasen vid 1000 då ligger man 13 tillbord här. Du ser att bröjningar ser större ut för Grönland. Högra axeln är dejatölen och tittar stippla i kurvan. Hon är ju ser på till följer, hon ligger pura flöt. Men hon ser mindre pen ut för andra land som till dömes Sverige och Belgien har en bestämt helgsfyrka. Men så utifrån heter bara plotting, heter inte något mycket vitande just ner. Men utifrån ner så börjar jag så att göra en modell i om hur kan utifrån ner räkna reproduktionstal ut. Och nu får jag löpande öla rikva tänka om. Det är för att jag beskriva metoden här till för komplext till så stort en fyrlästare, men för till något ursligt. Så jag rönt att testa den uppe med öronmetoden. Och 8 maj så tog jag och hukte dessa hemmasyn till London School of Hygiene and Tropical Medicine i London. Här då hade råknat ertal ut för tjejtret land. Och till så tar krossarna som är ut från epi-forecast-metoderna. Och runt omkring är så en modell i själva gjort. Och så är det sammanborda från land för land. Och så är det tvär, hvis du bara hittar linjen först, så är det tvär linjer. Och man ser nästan inte det tvär, till att liksom ta samman till mialtölden av på metoden. Tanka epi-forecast gör akkurat 1. Och tanka märka av 0,96. Så mial ligger öland där, eller medianer eller grunden. Men så är det några månader mellan några land. Och här mellan Island. Här gör epi-forecast att det är höga ärtal som tar sig om Janne. Här metoden gav det ärtal under 1. Och så är det för några av hinlanden eisne. Och det är alltid själva en väglägg vid epi-forecast-metoden som är alltid att det klarar kappas vid. Men det får det så att ta mig för att utgöra till visendaliga. Plotten till högre visar feilen där. Och det tar det centrerat också nær vid 0. Och runt råknar stämma London är 25-30 av London stämma och resten är sin fravik.
Hette var bare en øyeblikksmynd, en dæver, og det sier ikke snakk om en gongt. Så nästa plott har vi huggt efter ödlen tjejt London och Jamana. Alltså medeltölene därför och Jamana. Och till så bara min töl, så här måste jag trycka på mig. Men här har jag huggt på gångterna sen 14. maj till 16. juni, alltså i år. Fyra sig tjejt London, och här hittar jag med du annan, och här är tvärkurvar. Det är en som oscillerar sin dörr, har några bilder vid en period på en vecka, och till ärtölene är råkna ut. Och hvis man så jaunar variationer sin ut vid en kurva som jaunar viklig variationer ut, så får man tendenslinjen till den blåa kurvan. Och det som är fajda till, hvis vi får till 8. maj som är cirka här la jag på 0,6,5. För sin långt framtiden, och så ser det ut som att gånger sin upp efter. Vi krossar ett cirka om 1. juni, alltså allt Europa samlar sig, och är alla vi 1,2 nu. Så det som jag har gjort är att nystan, jag har mätt en modell till R-utdrockningar. I samarbete faktiskt har vi inte visst det kan nå, men vi börjar vi samarbeta med en rapport från Imperial College London. Det har satt i marsmånad. Och här får vi ett samma mial till så bara ett landa. Här har vi gjort en större samarbetning 8. maj. Vi tjejt land. Här vi får nästan samma mial. Och här är så samsvar per land. 16 land öla välrakt. Och så annan på hur kritisk man är, så är det med 25 och 30 land okej rakt. Och så är det en tjej som fravigar något snäck. Men i vet modeller kappingar för själva ta datorna lite, och det kan vara hänt att man får in i så små land som åkken som följer. Men östen hvis man får in och bojer och i större land eller smärre öker. Och arbetar vi nu vid visen till utgång. Så att spårningen, det var när vi ett sent i maj, var vi så vi har kommit in i endemi. Endemi mest bara att stället för en epidemi till allt det som kärn tar sig om, en okontrollerad smitta. Så är endemi en smitta som ligger inte tar ut, men helst växer okontrollerad. Mitt på är att vi tyvärr inte, alltså endemi är faktiskt bättre än epidemi, alltså, men vi vill helst färre nyer. Min mening är att vi börjar spekla för uppåt. Och så har jag huggt på några, jag förkänner att vi är så enstaka land, jag är stilda, men jag har huggt på Norrland och Tyskland som vi ju har öppnat till. Och Sverige konkurrenkas av hela landet till helt rätt i ett. Danmark är nyligen krossat ett för ett till i sin driver ett. Norge akkurat om ett, lite som driver kanske. Tyskland ett, Finland och Island under ett, Grönland och Färja 0. Det kan stadigvæk gå båda vägar. Alltså om vi färra atro i epidemierna eller om vi klarar halvdagarna i endemierna. Men det är väl som kvart tilltök London i Gera. Och inte minst hur vi har fällt sina fylja till mellan. Till öla större tydningar. Tack för det. Ja, tack för dessa framlövnar. Och nu är vi kommit till det som Magne Moore talar om hövesratten. Och han är out termosom ingrediens någon. Det är som 6 härfröingarna. Så hvis de kommer och sätter de kunna i sig soffnar och få dina vannsåpan, så får vi att skifta år. Jag vet inte hur vi får att tjäkas, det får jag att visa, men det är en undantagsstøva som vi har livet i, og eisene for tykken som serfrøyngar har etter eisene, eller granskare har etter eisene, og sånn å være en undantagsstøva her, og ikke har vært som det pleier, og her i COVID-19 har rota både og skikva nekve av ørens rutinmontleviks har vi onkan iva om. Men det som jeg kunne huske mer at börja at spørste om, det hva kommer mest overst av atikon? Det noe at de kunne ta fram helt stort? Hva kommer mest overst av atikon i disse støven som knappt blir breid av? Hvis vi börjar vi til Hannes, hva kommer mest overst av? Ok, ja, du kan
Ja, tog han tagga mikrofonen och så kommer vi färra vidare Katrin. Vad det kommer mest årstad till i hesa stövn som nu knappt blev? Ja, det vet jeg ikke, men kanskje kunne jeg sagt her, gus vel og kjøtt, bøtten og ung har vist at megna etter her, at omstidla seg til en purasta ørvisgerandste, og vi gerandts oppgaven og så videre. Det er alltid at jeg har megna helt ena standande vel. Men vi har jo eisen hørt om det at Folkehelserådet har haft några kanninger ute som sier at det unge i førjen som har haft det ganske eller ringt, så det ikke eisen nægget som vi må lære av, eller det bare godt det som er kommet i årstad til her? Nei, så ja, altså hva husker du om at det er ikke ødel som har haft det godt? Ja, at Folkehelserådet har jo sagt at det unge i førjen har det så ringt. Och har haft det så ringt under corona-kreppen? Ja, alltså det här visar så inte, kan inte och visar inte att det har det ringt. Men tvärs emot är alltid att vi tar en spurs hur det var trivst. Här är det här vi inte haft vid det, men trivnavren har för största parten varit gåor. Och jag har alltid inte näkar sagt sig trivst illa, och det måste vi ta var i samband med. Men här är nöker som har varit ensamhet. Så ensamhet har varit en parster av geranslun och sälja ungkom, ja. Och Hannes, nu då finns jag, nu har det blivit uppe mycket över. Kvärt är kommit i årstad till från Tvinnons sessier som du är? Jag har alltid särskilt resevägläggarna. Alltså som Färravägläggarna? Ja, jag har alltid alltså det som chockerar mig mest då jag började det var att man sände flera folk mitt i det rakt öken, ja, alltså jag var öle klockrad. Jag var klockrad till dem som lacknar så Damasat och har fått spurt kunde vi färdas norrut han skuifer. Ja, äntligen färdas det balansa sin rätter och så där. Det är helt väl störst misstag. Och är det flera vägläggar som var i Danmark tog mest eller är det förska för Nej, det var han allt så var det ju eisen W och alltså jag minns jag har enkla så negativt att downloada det viten som la hemma så inte W här en av chefen Sverige spårningen ta tulja och snära och det var fick nekvar spårningar omkring att skulle vi förfäras här och ja äntligen färdas och bara så rätt va och det gick få veckor så kaos va och tondreis långt att ta om att det inte var mer restriktiv. Ja och tyvärr så att lägga för och downloada med sviten så var det sån försvunnen av hemsidan så att det är ju gott. Det är ju gott om man slättar videor av hemsidan så W och han i skåren kvart kom ju års att he ut från att tusessen någon här i två sidor. Att folk och stjärnor är så självt till att omställa sig egentligen. Alltså vi har en tendens till att huxa att det samhället som vi lever i det är naturligt och så är det bara. Och den positivistiska traditionen i samhällsfröj leder ner efter loven kvar lower samhällsliga, sociala, politiska lower ligger utanför allt. Men så kommer en virus ur Wuhan och knappt bröjtest öll världen. Hända kloten som vi lever av ända vänd och på öliga stora toja. Så det är sånt hövus, vad ska man säga, att det är överraskande överraskande element vitt du ser från någon samhällsliga perspektivet. Men eisen heter vi, alltså Jackfin i mitten visende folk örmein och borgaren hinmein hon växande i nekvon London och visende skepsis i muntlig somma spurningar växande och man har hela rörsler som lever på att eisne. Men allit treta av hver spurningen och hva vi tås om och i muntlig henta spurningen självt om det självande kritikker och det var ett fake news om corona och konspirationsteorier och vad det är så har folk i muntlig händaspårningen varit extremt show till att handla och akta och tagga till sin tillmäler. Några politiker har varit också signer, Boris Johnson
Bolsonaro i Brasilia, Trump og som nu betalar en høy pris for at ikke at ha reagera kjøtt. Men det viser bare at vi tar det løte at vi tar også til olvara, så kunne vi handla øyliga omfattande, øyliga ekvisligt. Så Det vi er det- interessant i mån til sånne spurningar som omkvarvet dolching og vevlagsbrøydingar og alt sånt. At det blir jo tid hvis man vil. Det blir jo til hvis man vil, men kanskje eisen hvis man er rastleslig en 4 omkron, så blir det kanskje enda bedre til. Ja, hvis det er en konkret høttan her og nå som kan räka med og mine medmennesker, hvis det er diffust og lengt fram i tøyen i utlandet, og ikke minst hvis det er økonomiske og politiske interesser som stander i veien for jeg vil handla, så blir det eisende troplare. Maria, kvært fra tog noen sessi her i 2 sider og granskar og arbeider, kvært kom oversatt her, eller kom i oversatt her i hessa stående videre? Ja, Ivrona råkning det som Heine sier, til Ivrona at støvan hvordan alt kan brøytas på 20. årsdag. Men hvis jeg husker om, da vi byrja, at alt dette byrja vi for gransking, ta sammen en fyrskjær, at det får være øl, og noen tilbord, og at det får blå vi, og så plutselig tar jeg faktisk hver gang, tar jeg ikke tilbord være, og nok så lenge tog. Så til kom kanskje sindra årsdag, er man mekna så vel at halda smitten nere, og kanskje er folk lortet så vel etter, og at det etna så vel. Så vi hadde nok vant at det ble vi, og vi når vi skulle hver gang, vi mørket at kanskje det var et godt touchpunkt, men det har nesten lukket mye til vi var kommet ned av 0 ta. Var det ikke flere som kanskje hadde hodet at grunna lutsinde til seg, så hadde de bare funnet 6? Det var tidlig sånn, hva kan jeg? Er det bare 6 som er Faktisk, jeg har ikke finnes reaksjoner, men jeg altså, tar vi hugsa om att gerarna hade vi nog vantat att det var större till det som man har hört ja men det skulle till så jag hade omkring var det helt på 30% som inte det vill det längt härifrån och inte bara förrjun som vi så var tullen och Danmark är 1,1% och skalt om det och Sverige på vad står tror och trudlig tjej vi tar strategi ja så vi det är sent långt väck från att men alltså minnas det är vi vet slut alltså vi vet så lite om det här det är ganska äsnen och stöva chocken jag vet inte vita vad det är vi gör vi vet inte vad framtiden för oss. Så tar jag för gång är det öl upp. Vi asfalterar vägen med vid köra eller gänga. Debis Kristiansen kvänt kom åt hem toerst hälsofrille starstone veterinärer som djupt involverade nu i ja jag vet inte folkhälsomedicin jag vet inte vad man säger. Kvärt kom åt hem från Tunnelsassa. Jag vet inte om det kom så något ovart, men det är vi nämligen från veterinärsöjorna kunde ha samstarva så väl vi folkhälsosöjorna. Det är rättligt ovanligt ärastana. Här är det nog så höga murar, eller här är rättligt höga murar i mitten och inte vet av kvar en öron. Och det är ganska typiskt vi en till förskap en liten samfälla är att vi vet av kvar en öron och vi kunna hjälpa kvar en öron. Och det som är så styrken ut i förska det är så att han stärska elvinnan vi har och han elsövan och i mån här är några andra öka samfälla som slett överhuvud inte har haft den samma kapaciteten att reagera så kött. Och så må jag alltså säga att jo vi har varit väldigt short ute men vi har sannolikt eisne väldigt häppen. Jag visste här den 28 var det februari 28 februari hade första kanningen var gjort. Da var det en kjempestor ädelrastevne uppe i Färjön. Och man kan bara umynda sig och här var det föringar ur här var samlat för 500 föringar till det ädelrastevna och man kan bara umynda sig hvis smittan var kommen in att testa så har stövan varit en helt annan. Så man måste alltså säga att här vi har var väldigt häppen att smittan är inte finns live att spjatt sig ut och en som man säger en tatton kan jag fast över samma. Detta samstarve veterinära samstarve och detta folkhälso eller medicinska samstarve som är lusen särskilt det kommer för att vara eller hålla älarar och är nu såna negvidio bättre komma att arbeta här. Jo alltså jag vet inte om det kommer för att vara det kommer an på att sjukhusverket Scholcher om tej som jag har varit framme och sagt och i rätt forum att jag hade att tej så sannolikt äger att ta i egna barm och för uppbygga kapacitet så självon så tej själva eisne kunna vara en pastor av en tillbygging till en framtida pandemi eller att ta vänder åter den här coronavirusen att det åt jag vara som andra sjukhusverk ärastan i Danmark och ärastan de har så mycket uppskattelära sina kapaciteter månande och det menar jag absolut eisne sjukhusverk i Färjön skulle görs.
hinga in i to hej kanske vi hörde kvärt och vi var kom i lusens överst och att vi tog när framlöve to lägga fingrarna i mitten ta ta sig om ja du kritiserar det här systemet vi har vad vi att lusta eller nej efter till danska systemen någon kvärt det här som to alltså kvärt det rent politiskt om man kan säga att det så läsnar to take vitt där och tog vi där vi på nu. Jag vill säga först att det är inte en politisk kommentar från mina sida. Det som jag egentligen vill säga att det är så otroligt viktigt att veta att det är vi så lärt att det som man helt är auktoriteter som är och det auktoriteter man helt här var rätt generellt och här var kompetens generellt kunde ta allvarliga fel. Men det var systemkritik. Ja, och det kom det 6% tisdag det var akkurat Danmark, men nu är det vid den första Danmark, du var det han vi tog det. Det är ganska det kommer allra mest översta med att jag upplevt det att det som är tro var fackliga grundajar mannagångter som är kunde fylla visste faktiskt inte vara så fackliga. Det tar man så får in och ut och samman bär vi hur det blev just ärestan och bär om datan som låg 18 så fann man att det som blev sålt eller givet till oss som fackfolk som fackliga fundera välangar var nog inte så fackliga alltid här var alltså och det kan vara till att man har haft troplager i fackligheten men det kan också vara till att man har faktiskt teach stor samfällagsatlet och i fackliga mannagångar. Det är nog så klockrent att tar man arbetar innanför hälsa och innanför lacknafage och granskning så går man utifrån att det som andra fackfolk presenterar för en är först och främst nästan 100% facklig baserat. Det är faktiskt det som chockerar mig mest. Och jag måste säga att det som jag har lärt av hästen är att jag ångar då fram efter att det är mer allvarliga ting man ska förhålla sig till. Inte att spela med fyra flera ställen för att få flera vinklar. Så jag är möjligare för att detektera om ganska akkurat kan tolkas på en annan mat eller ges på en annan mat. Det är så att vi ungefär så laxnan och få en second opinion. Ja, jag ser inte att det väl ett land till just är förtjänst. Men ta vitan är så osäker om allt det här så ständer man tryckare all det vi att få snägga vitan som möjligt och konfrontera folk som här var ett utlägg av värläggan tar man för upplösning är så man kan komma så tätt vid värläggan som möjligt. Det var det som är runt att säga. Det var inte det att akkurat den gör det värre än normen eller utlänningar. Men jag fann ut att vi att oss av utlänningar och vi att oss av normer fullständigt parallellt vid det som jag hörde i Danmark. Att jag fick möjlighet för att ställa spårning till danskare om hur nu gör det så läsnar. Så ta mot till kväll så skulle vi för halta kritiskt till det som till Ryan som kommer om det är från landslagna stånd eller inte. Att vi ena framlöven i halta där var Marisa framlöv hon ändrar vi att säga att det var han om skoggatölne som inte visste sig vara något särskilt men i halta det stod vi har haft en skipan vid Nekvon Kanningon Sötterhalte och smitteuppspåran som tidigt här var virka. Men kvart halta det så om de skipanna som nu har virka i 2 dagar som blev sett i gilde och i förra dagen. Hannes, hvis vi börjar vid här? Ja, det är så mindre gott. Jag vet inte vad man ska säga. Nu är det snäck som här var sagt som säger skall alltid. Det vet inte ska inte mer säga det men det är särskilt undantörsna som är högstroplatsen. Alltså det var ju inte utländsk färgfall som förde smittan till färger. Det var föringar. Och nu släpper vi föringarna ut efter land som här smittan går skjult om kanske inte gång så härliga så gånger de satt väck och vi lade dem bättre in i samhället och utan att de skulle präkva att de har tester eller karantän eller näka. Det är bara så att ja, alltså vi skulle omätligt helt det visst gång gott. Och vad säger du, Katrin, vad helt du om nu tar vi det här vad vi upp och faktiskt släppa att färrast åter och vad helt du om det här skipan vi har nu? Personligen alltid att det är fint. Det är allt mer för av landet men bortsett från att vi ser ska ta stöd i som är för här det eller om här det heter vi bötten och ungen så är det öliga näckbötten och ung som sälja bötten som har sagt att det här var det särliga lärt hur tydningar mycket det är vi
hygienik, sätta, ja. Reinføre og spritta seg om hendene og Allt det frastøv här, og ja, alt det och her. att nettopp eisne at det nok för att och på spårningen tar vi ta spurs dig om kvart för att bliva vi är vera från coronatiden framåt. Och det var hettar vi Reinför som Ja, vad ska hända? Därför vi får inte att glömma att vaska om hendene. ja, det är det flera bötten som har och ung som har vi mest, ja. Henne skårene Så tid. det är inte de som eller de för att göra så inte gosse. Det får ansa väl efter Det var botten. inte. Ja. Henne skårene till jag var gott här att det är inte tyckare öde akkurat att skola sia och värdera hur markna etterlid är ver och så, men det är ju eisen vanlig folk och då huxa sig inte själv. Vad helt du om tashiparna som vi nu har finns förra dagen? Måndagen. Jag hade rätt trobult till mer att värdera. Till mer ser fagfolkene som sitter som kunde värdera det. Jag hade det ett dilemma. Örmejen ska man bäsa en smitte och man må ta den i allvara för att omgänga italienska tillstånd och så vidare. Men jag har varit nog så skeptisk över för nutjon och flera heimildon till politiet och till myndigheter som att allt för att gänga ut och på en sån nollhugshona. Det enda målet vi löver någon inte att dodja, eller enda målet jag röjna livet inte med att det har stått lötna av det jag löver. Alltså det är helt ivskipa har vi överja inte här. Och jag såg ju mina kanning att det stora mejlote för att stramma upp och vojar i heimelder i vurstistasleiterna, men tar man spyr, är vi på en nudja epidemilov, vilka heimelder till myndelägar och 27-hald och så vidare. Så Sverige en stor marlodi att det är vi på. Och på att först av högra, vinstra, politiska flockar och så vidare. Ta det sagt, så undras det sin dra, alltså, hvis vi nu kunde testa, kvar vi inte bara testa, det är inte helt vittla intryck att testa, alltså viruset är immuna om du är föringer eller utländinger och inte immuna. Ja, jag vill spela transporten, kanske kan spela depes, du vet säkert bättre än vad vi under, vad kapaciteten är. Kvar är det ett problem att vi inte testar fler än vi gör idag och är det att vi inte kunde leverera testerna, eller vad är det? Det är inte man bara snack man ska testa. Alltså det som jag nämnde i Johan är att jag skiljer inte att sjukhusverket inte förlänger tusen för en tillgång. Vi var inte en lucknande stöve för touchtal ett år så igen vi svinna kröme att ta visste man tar vad det är vi som gör att vi tar helt kapacitet. Men är man inte tullig här så förlöpande har sagt att vi skulle vara en pastor av oss ner det skiljer. Men för jag väntar att ett land den här spårningen om att testa öll ja, men öll andra land som väljer strategin att testa öll. De sätter en marska hur nek flåfer eller hur folk kunna komma in om det i mån till den kapaciteten. Det man ser fullständigt bort från att man öppnar upp här för 2 dömer sedan. Man har öppnat upp alltså det har kommit 4 flåfer om vikerna i sista veckan och nu kommer långt 3, 4, 5 flåfer om dagen. Och det är ju en våldsam bröjting utan och samstundes har man mer eller mindre tid ju sättar halt och allt det fyra varne skulle vi ta och frastöv och Reinför. Men det är inte nog. Tar man öppnar så våldsamt upp och tar lugga som 2 trin samstundes. Men själva det uppbygga kapaciteten till att kanna. Ja, och tog en gänger eller kört kunde huxa mer att ha så nek långre vet om allt möjligt men skänga in i förlada till lukka som ända här om tan manglande testingen som föra fram en vant det är så samter och i tog att det för uppe eller är det no mycket att vi det minnas la vaska om händerna och spritta och hålla frastöv är det no mycket helt. Nej, jag tycker det är nog mycket till att stäcka till att det kommer corona till förr. Men nog mycket till att sjukhusverket mägnar att kanske vitchera till som någon från affärer vara sjuk. Det tror jag inte säga, men jag vill säga att det handlar allt om risiko, alltså om risiko. Och här är det parametrar som gör en risiko. Och så adderar man tar risiko samman så är det en viss risiko som samhället utsätts sig för. Det vill säga, om så kvärt politikerna väljer att göra så hävda några konsekvenser emot risiko. Och vad risiko vill jag vi täcka? Det och det är en kompromiss emot till samhället om vi vill föra så framvis. Det vill säga, det kan gott vara att inte haft flera folk i sommar
har vi lukka effektivt som att testa sjående och haft ganska farfera för. Alltså det är flera parametrar man kan justera utifrån. Så men att ge en testskipan här man inte testar öll och kanske testa det skrivet har vi nog kallt att till förgången som för in i samhället för att arbeta för att vi köp gommel fast här som potentiellt och har större potential till att bära smitten in än turister som bär ut i naturen. Det är inte så smart. Det vill säga, hvis man vill göra det så må man göra det ordentligt alltid. Okej, hvis man ska göra det ska man göra det ordentligt. Maria, det är inte bara att glömma till så du slipper att få det senaste år Ja, här men där. vi också bara att testkapaciteten. Vi har ju ästen hört här i privata aktörer som kunde göra det. Tar sig att där har nekva kapacitet. Så det är att man att har inte haft kapaciteten, ja, men så må vi tacka av kanske få det upp att köra. Det är dock helst vi kunde inte isolera oss allt liv. Det blir inte till. Så vi har nödt till att öppna upp. Men finna en god mannagång så det blir till. Och vi kunde leva överallt sig samtidigt. Så vi kunde helst förvänta för att man blir vid vad ska hända och hålla frastöv och inte mötas. Hvis allt annat är uppe och alla andra kan komma in. Alltså det var jävn vad i mitten kan vi förvänta av oss som folk här och för att vi görs för varje oss. Och du kunde också där att det var en större testskiban. Ja, man med att bli testat för en gång. Utan att bli testat på samma måte. Så är vi tätryckare. Ja, men jag hade här var så lavera så det senaste åren och i det och jag alltid vi har haft en otroliga intressanta för mig att för hon bei framlöver och eisne ett prat showan det allt förstått där det allt och jag får tacka till kon Ötlon som kom i Kongshöll och så eisen till kon som hitcha av strömmen någon och jag alltid vi skulle klappa för och 6 serfröing och ner och så hoppar vi då från ska som vi kött så just att här ut. Tack för